Varmt välkommen till ett nytt avsnitt av Strukturpodden Klart. Det är jag som är David Stjärnholm och idag handlar det om vad du kan göra för att trivas bättre med aviseringarna i Teams. Men först, för ett par veckor sedan berättade jag här att jag håller öppen strukturkurs genom Confex i höst. Kurstillfället den 14 december som går online i Zoom blev fort fullt. Men vi öppnar nu upp för fler deltagare. Så, vill du få mängder av konkreta strukturtips under en dags kurs med mig? Gå till strukturbloggen på strukturbloggen.se så hittar du direkt det uppdaterade blogginlägget där du ser hur du anmäler dig och hur du får 15% rabatt på kursavgiften. Varmt välkommen! De många notiserna i Microsoft Teams är ett gissel. Åtminstone tycks många uppleva dem så att döma av hur ofta jag får frågor om hur man ska få styr på dem. För alla vill vi arbeta ostört när vi behöver och samtidigt vill vi bli uppmärksammare på att något vi bör ta tag i direkt har dykt upp när det gör det. Något som gör notiserna krångliga tycker jag är att Teams kan ge dig en notis för alla möjliga händelser. När någon nämner ditt namn, när någon svarar på något du skrivit, när någon vill dig något direkt, när någon gillar något du skrivit och så vidare. Notiserna kan du också få i olika former och de kan komma på olika ställen. Ställer du inte in notiserna efter ditt tycke och smak så kommer du lätt tycka att de är mer irriterande och störande än att de är ovärderliga. Eftersom det finns så många inställningar du kan göra och eftersom vi alla är olika och har olika arbetssituation så finns det inget universellt optimalt sätt att ställa in noteringarna som jag tycker att alla borde följa. Så låt mig istället dela med mig av vilka inställningar som jag skulle se över om jag skulle justera dem efter mina behov efter att ha haft standardinställningarna hittills. Kan hända kan det ge dig idéer om vad du kan förfina. Gör så här. En tumregel som jag har som grund för hur jag ställer in allehanda notiser och påminnelser också utanför Teams, det är att jag har på notiser om något hänt som gör att jag vill byta aktivitet direkt oavsett vad jag gör. Notiser som inte gör att jag vill byta aktivitet utan som jag istället vill snosa, de stänger jag av. På så vis sliter jag inte ut det smarta verktyg som en notisfunktion faktiskt är. För att ställa in notiserna i Teams så skulle jag fråga mig följande. Först, vill jag att notiserna ska låta eller räcker det att de syns? Jag slipper gärna ljudet och skulle därför gå in i inställningar, aviseringar och stänga av spela upp ljud för inkommande samtal och aviseringar. Sen, hur vill jag bli uppmärksammad när någon skriver chattmeddelandet till mig? Vill jag ha en uppdykande banderoll? Nej, inte jag. För jag vill själv välja när jag ska chatta. Så i sektionen chatt i samma fönster, alltså inställningsfönstret i Teams, där sätter jag meddelanden till av, liksom gilla-markeringar och reaktioner sätter jag också till av. Omnämnanden däremot sätter jag till visa enbart i feed. Om jag hade haft chatten som akutkanal och därför vill svara direkt om någon skriver till mig där så hade jag istället haft banderollen påslagen för alla de här tre alternativen. Vidare skulle jag fråga mig hur jag vill bli uppmärksammad när någon nämner mig i en kanal. I sektionen team och kanaler, i inställningarna i Teams, hade jag gått in i anpassat och satt visa enbart i feed på personliga omnämnanden. Och så här kan du sätta banderoll och feed om du föredrar det. Och fråga nummer 4. Hur vill jag bli uppmärksammad när någon svarar mig på en konversation jag själv har startat och svarar mig i en konversation jag själv svarat på? Och så här kan du välja banderoll och feed eller bara feed som jag har valt. Fråga 5 jag skulle fråga mig det är hur är det med reaktioner på något jag skrivit då? Vill jag bli uppmärksamma på dem? Jag har valt visa enbart i feed på gilla-markeringar och reaktioner. Det är såklart trevligt att höra att någon gillar något man gjort, men den där uppmuntranden gör ju lika gott om jag ser den senare än precis när den kommer. 6:e frågan. Finns det någon kanal där jag vill bli uppmärksammad på allt som händer direkt? Kanske har du en kanal där det som skrivs med självklarhet är såväl viktigt som bråttom att ta hand om. Då skulle jag klicka på de 3 prickarna till höger om kanalnamnet, i kanallistan alltså, och sätta kanalmeddelanden till all aktivitet. Slutligen skulle jag fråga mig om jag vill se den lilla siffran på Teams-knappen i aktivitetsfältet längst ner på skärmen i Windows som visar hur många aviseringar jag har som väntar i Teams. Sådana där brickor och
aktivitetsikoner, de drar lätt till sig min uppmärksamhet även när jag inte vill. Så därför har jag högerklickat på aktivitetsfältet. Jag har valt inställningar för aktivitetsfältet. Och så har jag stängt av visa aktivitetsikoner i knappar på aktivitetsfältet. Tyvärr så finns det ännu inget sätt att få Teams-knappen att låta bli att blinka i Windows när det kommer aviseringar. Men jag håller tummarna för att det kommer. Det är många som önskar sig det, visar det sig i Microsofts användarforum har jag sett. Och det finns ju såklart fler inställningar att göra, men de här som jag har nämnt, de tycker jag är de viktigaste. För om du gör genomtänkta inställningar av aviseringarna och notiserna och banderollerna i Teams så kommer du att trivas bättre med detta numera för många centrala verktyg. Du får mer fokus när du vill och du håller dig lättare ajour med det du måste ständigt vara uppdaterad på. Istället för att irriteras av aviseringarna så kommer du att vara glad att de finns. Har jag glömt någon inställning i Teams som du tycker att jag borde haft med? Skriv till mig på david@stjernholm.com och berätta. Jag är idel öra och jag vill lära mig ännu mer om hur vi var och en kan trimma våra arbetsverktyg till att passa oss alldeles perfekt. Tack för idag och på återhörande nästa vecka.